har säkert varit med om att vakna upp en måndag, tatt det för skantrain en söndag. Det gjorde jag igår, jag klev upp i tinte, får du ta kärlek eller pengar, med en hängande läpp gick jag ut. Men vet ni vad som hände, tror du eller ej, det var då som allting vände. Ute i regn bland fotavtrycken, fan jag 10 000 lappar och 7-8 stycken. Jag tog dem, tänkte alltid en tröst, just som jag fick höra en klingande röst som sa, det vill jag. Jag vände mig hastigt och där stod hon, visst är det fantastiskt. Jag fick en kyss, sen tog vi ett plan och hamnade någonstans rätt så långt ifrån den här stan. Vid en öppen eld och där vi låg så kom den oundvikliga frågan. Hur är det möjligt? Man frågar sig gång.